Vår nästa gäst, Anna Trone Holst, hon kandiderade för Demokraterna i USA-valet 2016. Det som skulle bli kvinnornas år i politiken, men så blev det ju inte. Hillary Clinton förlorade mot Donald Trump och Anna blev inte vald till kongressen. Men det hela ledde till ett annat spännande uppdrag och nu är hon vd för Svensk-amerikanska handelskammaren. Men idag så är du här i Nyhetsmorgon. God morgon och välkommen hit, Anna. God morgon. God morgon. Du har ju en spännande bakgrund. Du är född i Norge, uppvuxen i Sverige. Och sen har du jobbat med politik i USA. Hur hamnade du där? Hur blev det så? Ja, det blev som det ofta är för kvinnor i USA, av misstag nästan. Men jag ramlade in i det. Jag hade varit väldigt engagerad i kommunen där jag bodde och jobbade. Startat skola och drivit lite sociala engagemang där. Och blev till slut tillfrågan om jag kunde tänka mig att ställa upp i kommunalvalen där. Och då gjorde jag det och ja, lite mot förmodan, för jag kandiderade för Demokraterna och Demokraterna vann aldrig i min kommun. Men jag vann då och blev då kommunalordförande och borgmästare och satt som det i 8 år. Och sen blev jag då tillfrågad av Demokraterna om jag kunde tänka mig att ställa upp på kongressvalet och representera distriktet. Mm. Det är ju fantastiskt. Ja. Kan du ta oss tillbaka till 2016? Stämningen, de ganska hårda tongångarna som var i politiken då. Berätta, vad är dina upplevelser från primärvalet och hela den kampanjen egentligen? Men precis som du säger, det är hårda tag. Det blir väldigt personligt. Allt grävs ju i, all historia, de hoppas de kan gräva fram. Så det är ganska hårda tag och man kan skilja lite på primärvalet och generalvalet. Och primärvalet är annorlunda i att där är man ju som motståndare med en partikamrat. Men det är ändå ingen trevlig stämning. Så att det är... Ja, det är en obehaglig känsla i mångt och mycket, men man brinner ju för frågorna och man brinner för jobbet och sådär. Så ja. Men det var ett tuffare klimat än vad du hade väntat dig innan du steg in i det här? Nej, det var det nog inte, för det var ganska hårt på den kommunala politiska nivån också innan. När jag blev först invald så satt jag som enda icke-republikan i kommunalrådet och... fick man ju bråka om det mesta. Men undan för undan så kom det in mera demokrater och så vidare. Så att det... Men man är ju, alltså, det var ju nästan en hel värld som faktiskt chockades när Donald Trump besegrade Hillary Clinton. Hur skulle du själv beskriva liksom, känslan efter valet och att det stod klart? Nej, men jag tror ordet chock. Sen finns ju många som säger att nej, men det där visste vi att det skulle gå åt det hållet och så. Och det är mycket mer att det fanns de som förstod det lite bättre. Och det tror jag, om man ska kritisera demokraterna, och man kan kritisera demokraterna för mycket, men var ju just att det fanns ingen riktig hand på pulsen där. Mm. Hur det såg ut utanför storstäderna och ute i riktiga Amerika så att säga. Och ingen riktig förståelse för hur djupt de känslorna Men såg du det komma? Jag såg det komma mot slutet, kan man nog säga. Jag kände nog inför mitt eget val mot slutet där, eller andra halvan kan jag väl säga, att jag trodde nog inte att det gick åt vårat håll. Och det kände man när man var ute bland folk och på mycket debatter. Vi hade ju mycket debatter ute i olika små städer och byar där. Och då kände man ändå att energin bland republikanerna var en väldigt arg och aggressiv. Så att jag kände nog då att mitt val i alla fall gick inte åt rätt håll. För man får ju, jag vet att jag lyssnade på ditt sommarprogram, att du berättade att din republikanska motståndare, det var väldigt hårda psykningar och det här spelet med att få varandra ur balans, det var nästan viktigare än själva sakfrågorna, får man en känsla av. Ja, upplevde du så? Sakfrågorna diskuterades väldigt lite. Mm. Och det var något som var väldigt frustrerande för mig. Jag ville ju prata sakfrågor, men det är mycket psykningar och mycket... Jag tror jag berättar om det, att jag går in i många av de här debatterna och då stod jag utanför med megafoner
och försöker att förnedra och sånt där. Så att det tyvärr har ju politiken blivit så. Ja, det är ju tråkigt. Men hur skulle du säga att, hur ser du på liksom ditt tidigare hemland som du har bott i många år och verkat i, som idag liksom är extremt polariserat och splittrat? Eller hur ser du på USA idag? Ja, men det är ju det. Mm. Men det är ju stora delar av världen som är det idag. Och det är ju det som är utmaningen idag, både för näringslivet och för politiken, är ju att försöka sammanföra de här meningsskillnaderna och jobba mot en jag tror en ökad förståelse för hur man ändå lever när man inte lever i sitt eget lilla skal. Och det är ju en utmaning. Nu har ju jag förmånen att jag är borta från politiken. Jag kopplar tillbaka till Sverige. Och jag måste säga, jag tycker att trots att det är lite oordning här också nu, men om man nu ska kalla det för det, men det är ju ändå, det är så mycket bra i Sverige. Och ändå så mycket som jag tycker att amerikanare ska lära sig utav Sverige. Så att det... Vi ska prata om ditt nya jobb. Du är vd för Svenska Amerikanska Handelskammaren. Berätta, vad är utmaningen där? Varför är just svensk företagande du brinner för? Jag brinner framförallt för hela den här tillväxtsektorn som kommer fram nu och mycket av den nya tekniken och inte bara tecken men socialt entreprenörskap och så vidare som lyfter ändå fram nya lösningar för många av de här problemen och driver fram en helt ny ekonomi idag. Och att få företräda den i mångt och mycket är ett jättespännande och roligt jobb som jag nu har landat i. Och då, om man tittar på ett land som USA som är ju ändå, det är ju dit alla vill. Världens största marknad i mångt och mycket. Och för många av de här tillväxtföretagen i Sverige så är det ju den marknaden man vill in på. Och då är ju det som är vår utmaning och vårt jobb idag. Är ju men tror du att USA är öppna för det? Är vi svenskar respekterade i USA som företagare? Ja, men väldigt mycket. Och det faktiskt har ju visat sig. Svenska institutet gjorde ju en enkät för inte så länge sedan som visade just det. Att svenskt på alla sätt är väldigt, står väldigt högt i renommé i USA idag. Och det känner man att folk är intresserade av svensk kvalitet, svensk jämlikhet, politik, mycket runt de här techföretagen. Sverige är ju två efter Silicon Valley i antalet unicorns. Så det finns ett jättestort intresse för det. Och bland investerare och hela finansvärlden så tittar man ju på de här svenska företagen och man ser kvalitet, man ser ett företagande som står väldigt högt i renommé. Så att, det låter lovande. Jo, men det är lovande. Ja, det är stort tack Anna Trondeholst för att du kom hit och god jul, god fortsättning ska vi önska dig också. Detsamma, tack så mycket. Tack.